There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live cause some people never learn. But they're not gonna. God morgon från Fiskebäckskil. Det är dag 2 och linsen är skitig. Så, god morgon. Det är alltså dag 2. Filmade inget dag 1. Tänkte att spara det bästa till sist. Ska bli drömväder idag. Lite seg i halsen. Fick sova i bilen i natt. Nej, blev något miss med hotellet. Sånt som händer. Men börjat med ett dopp här. Det är B-slutspel just nu. Jag ska gå tillbaka för att kolla på matcherna om 5-6 minuter. Men först lite kaffe, va? Ändå 116 spänn. Då är man sakta men säkert bli människa igen. Jag är ju konferensier här på Fiskebäckskil. Årets trevligaste tävling, skulle jag vilja säga. Man mår lite bättre när man kan sova på hotell. Vi ska kolla in området tävlingen. Det finns 5-6 feta matcher idag. Så det är mycket att titta på. Jag tänker som så här, eftersom att Fiskebäckskil ska presenteras på bästa sätt. Just nu är klockan bara 9 på morgonen, så vi väntar tills det fylls på med lite människor. Det är lite roliga att visa. Så. Morgon, grabbar. 5-2, Beckham. Matchboll nummer 2 för Matilda Ayla. Det vart lite upprörda känslor igen. Matilda drog på sig en varning av Claes. Ja. Ja, hon ville att hon skulle kasta iväg Claes. Ja. Matchboll nu, va? Out! Game, second match, Ayla Beckham, Matilda Hamlin. Vad fick du varning för? Vad sa du? Out, everybody! Grattis Ayla. Tack. Fan vad skönt. Varså? Du stod i vinkel, var den inne eller ute? Ja, den var jätteinne. Det var inte ens nära att vara ute. Då är det okej att ta en varning om han har rätt. Taggad på B-semi eller? Ja, älskar B överlag. Älskar den bokstaven. Inget fel med att spela B-klass. Skönt att det inte har blivit några bråk med Pablo. Nej, vi har inte så snygga faktiskt. Det var bra igår. Det var bra, så ja. Riktigt bra tävling. Faktiskt. Man kan vara positiv även fast man förlorar. Men det är inte över än, allt kan hända. Vilka har ni nu? Vi har... Kalle Knutsson, Ricky Martin. Ja, precis. Han var här. Mr. Schulesten. Hallå, hej. Tackar det. Ja, ja, verkligen. Nu är det Welcome to the Jungle. Exakt. För Hami på att lira på Previa-banan här. Hami på bana 2, det gillar han inte. Välkommen till djungelbanan. Känns du att spela på bana 2? Kan du svara när jag ringer, eller? Just, jobba. Kan du svara när jag ringer, eller? Får han stå här och skämmas på bana 2? Losers Lounge kallas denna banan också. Jag ska tanka hela matchen. Dra inte på dig några varningar nu. Han Glenvik hatar mig mer än Claes. Du vet det här invitational, men du tar med dig de här varningarna till nästa SPT. Så. Varje gång jag spelar är det två. Lycka till boys. Tack så mycket. Gäst special från Borås, rankad 10 i Sverige. Mr. Linus Frost. Jag påminner om att det finns en match till på bana 2 och att baren är öppen! Simon Vasken! Vasken igen, tryck i smashen. Game! 5-4, tredje set till Kalle och Ricky. Serva för det! Breakar de eller vinner de? Jag hoppas de breakar för jag vill se ett tight tiebreak. Det har varit kul. Pablo Linus alltså med kniven mot strupen här nu inför sista gamet kanske. Tre matchbollar. Det är Barre och Åkerberg som möts. Ja, oh, där har vi match. Det är klart. Nu är jag glad för brorsan. Ja. Jag unnar honom det. Grattis Kalle och Ricky. Watermelon sugar. Vad ska vi göra nu Simon? Vi ska bada mannen. Ja. Nu ska vi gå och ta ett välförtjänt dopp. Det är 20 minuter till nästa match. Så vi hinner ta ett litet dopp i lydöpp. Grattis Kalle. Tack som fan. Grattis Knudan. Knudan gillar man. Exakt. Egentligen mer än Kalle. Knudan. Nej, jag får börja presentera dig som Knudan istället. Knudan är bra. Tjena alla. Nu går vi bada. Knudarna. Nu går vi bada. Det är därför man inte vill ha barn där. Nej. Vill man inte. Inte redo för barn. Nej.
Vi var inte ensamma här. Du? Nej. Nu glömmer vi allt här med att hoppa i havet. Ja, och drunkna. Här med du också. Ja, vi kör en sten runt midjan och drar. Ja. Sten runt midjan. Ni kommer att bli glada av ett dropp, gubbar. Sen går vi och tar en massa också. Pablo, sen går vi och tar en bash med Peter Clays. Ska hämta mina kidsen. Sen går vi och tar en bash med Peter Clays. Ja, kan... Han är fan 1,50 liksom. Nej, jag vågar inte. Nej. Du får göra det. Jag filmar. Nej. Här kommer lax. Ni är kusiner. Det är lugnt. Blod i tjocka vatten. Nej, det är för grunt. Nej. Jo. Duftan. Ja, dök i här. Duftan. Nej. Döda. Han landar på sin höft eller något. Nej, det är sant. Det är sant. Det är fan så. Det men det är vanligt litet knuff. Men där, det är där borta då. Ja, ja men det gör vi. Ja! Alltid åker i! Du gick på den lätte. Ingen tänkte på din höft. Nej, i min höft. Stackars Joel, han har det inte lätt. Joel har det inte lätt, du. Han har det jävligt tufft. Är ni redo för match? Jag luftar här. Det är bra, lufta på. Taggade boys. Kör vi. Gör oss redo för match. Vi är redo. Vi är redo. All right, Fiskebäck Kiel, mår ni bra? Alla ni i baren, mår ni bra? Nej, okej. Vi kör på, det är dags att dra vidare den här. Det är dags för A-semifinal nummer 1 här. En god vän och fantastisk paddelspelare, Mr. Bodo Diaz. Nu ska vi se om det kom. Oj, rad 4, rad 3. Bra jobbat, Simon. Ska vi gå över? Ja, vi kör en svart t-shirt på andra sidan också. Trots att ni sitter i smöret så är ni värda en t-shirt här också. T-shirt. Så, oj, grattis. Tack stjärnan. MVP. Det är viktigast av alla. Ja, så är det. Så min vän, varsågoda. Tråkig. Skål. Lång tid. Ja, blomstertider. Skål. Du ser nästan spelklar ut. Jag ska spela lite mer. Ska du? Ja. Lite skojpaddel. På bana 2 eller? Bana 3. Bana 3. Bana 3 bakom berget där borta. Ja, vi får gå och kolla in det alldeles strax. Tan caliente que quema, tú que te sabes mi tema, porque con ellos te das placer. Rompemos el hielo, pero esta vez quiero algo más que comerme esa piel. Entro como en el Mazda, quiero que más da. Bien caliente y bajo cero, ese caballero grosero. Eso depende solo de ti, amor. Pa' los gustos, los colores y los elíos. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Johan bakom spakarna, han har gjort ett hästjobb. Ja. Men du är inte ensam. Du har lite hjälp också. Ja, absolut. Sidekick. Det är viktigt med sidekick. Man behöver sidekick. Det är kul att man kan leverera utanför plan. Det är sällan man levererar på plan. Nej. Så blir det. Här är du på Dies. På Dies. Men vi har en god match kvar här. Vi taggar till inför den. Det är solen skiner. Det är alltså Kaje och Tolito mot Stjärnbomfri. Spännande match. Ja. Jag vet inte om jag håller på. Se om man kan få tempen lite här på... Du har ni där i Fiskebäck Kiel? Fan vad gott de har det här. Det är ju överklassen och så sitter vi här. Behöver ni något? Jag får se på blåtirarna, du måste föreviga den. Ja, jag funderar lite på om jag ska styra upp kommenteringen. Ja, kan du inte göra det? Jo. Jag tror det behövs faktiskt. Utan att lyssna så vet jag att det behövs. Hej. Hur gick matchen? Vann i avgörande tiebreak. Nej. 6-4. Eller 2-4-6. Så du vann över Simon? Ja, i tiebreak. Den du. Hör ni? Simon torskade mot sin agent. Du Simon i krossen. Vinnare av Fiskebäck Kiel förra året. Topprankad här i Sverige. Kaje Tano Rocafort. Och hela vägen från Argentina har Kaje fått en partner idag. En äkta bollkonstnär. Kanske den spelaren som har flest highlights på YouTube. Stor applåd för Tolito Agri. Då är det dags nu. Då kan man alltså vinna en solhatt från Studio Paddel. Alla måste se upp nu för det är här med som gastar.
Så ni kan komma precis var som helst. Fångar man den här bollen så kan man byta in den mot en solhatt. Högst varmo är, så kastar jag ditåt. Får jag höra då? Ja, det var ett bra varmo där. Har vi något mer varmo i? Oj, vi får glömma på andra sidan också tycker jag. Lätta snabba ben. Come on. Jobbar vi här med. Oh, tänk om det hade sett ut så här på morgonen. Vågen ska aldrig dö ut! Hej! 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 Hallå du. Inte för kameran. Ska inte du gifta mig? Jag håller bara för grabbarna här. Ja, det är sant. Tack! Game rocka för dig. To den så. Okej, va? De är överlägsna ju. Typ så, vad hade Adam Knutsson sagt? Too good. Too good. Too good. Thank you for the show. Thank you for the show. Too good. Too good. Nu fokuserar vi på after paddle. Ja, ja. Det var alla semifinaler spelade. Nu är det fokus på lite blommor och afterpaddel. Så vi ses imorgon igen när det är dags för finaler! God morgon, det är finaldag här på Fiskebäckskil. Och här ser jag en tjej som ska spela om 56 placering. Ja, hej! Vinner vi? Det gör vi. Vi vinner. Vi går hela vägen. Come on! God morgon. God morgon. Var är du? 23.03. Morgon! Morgon, morgon. Dag 3 finalen. Är du redo att få stå 10 timmar till? 11 hade jag räknat med. Så en maraton-DJ är det? Ja. Du skämtar! Det finns det allt. Wow! En kall clean här ute är värt en lax. Out. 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 Can we see the review, please? Ja, den är den. Det ser ut. Utåt. Agent säger han. Ja, jag dömer ut den där. Hallå, ska du spöa Anna idag eller? Idag är de inga jävla partners. Idag så ska det slåss. Jag kommer se, Anna har ju blåmärke. Hon kommer ha två. Ska ha två klockor ska hon ha. Nu ska jag slänga Barre under bussen. Missade det där hull i två öl. Nej. Tänk om någon jävligt trodde att det feeling bara. Vem vinner här nu då? Jag tror Amanda och Nela tar hem här. Okay. Det var sjukt efter igår. Upp till bevis. Grattis! Ja! Grattis! Till dig var det sämst, så att säga. Nej, ni vann brons! Ja. Istället andra för förlorade. Well played, guys. Thank you.
Fyra lika tredje set. Vem vinner, Simon? Jag tror att Anton och Bruno kommer vinna den här matchen faktiskt. Det känns som att de har varit lite stolp in för dem. Jag säger Victor. In Victor och ut. Victor Pierre. Mål. Handboll för Victor Stjärn, Pierre Bonfré. Ah, Bruno. Oh, han avslutar med por quattro. Oj, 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 oj. Titta! Ja, vi säger stort grattis till Pierre Bonfré som tar hem bronset här i Fiskebäckskil 2022. Raketerna som man hade inför OS sprängde alltså bort regnmål. Damfinalen är alltså igång. Barre mot Sofia Arvidsson. Lite ett regnavbrott här i damfinalen. Sett ledning för Sofia Arvidsson. Skål! Gott att se Matilda unna sig lite. Så har ni det. Jag hjälper inte till, jag bara går och filmar. En av fyra tröjor av prinsen. Sofia och Elena hade alltså 5-2 här. Tippar vi på break nu igen eller? Det blir ett till break. Garanti. Fem lika tredje. Det luktar break. 2-5 tiebreak. Det måste vara slut alltså. Det borde vara slut. Men det är alls slut. Fyra matchbollar till Sofia och Helena. Oj! Set and match, Elena Vika, Sofia Arvidsson, 7-5, 7-7. Det är så här att vinnarna här som har, ska försöka att pricka PP i rumpan. Det här vet jag inte om jag är ovärdigt. Close doesn't shoot, det har det. Ska vi göra en liten mätning här, Simon? Hur många i publiken tror att Mr. Diaz och Fernando Poggi kommer vinna den här finalen? Hur många i publiken tror att Caetano och hans fantastiska partner Tulito kommer vinna den här finalen? Och den klättrar sig bort till barnen. Resorbo vatten. 6-1 första set till Kaje Tolito. No ya no interesante, solo interesadas a quien das vestir. No sé si es amor es que quieres estar solo. La soledad me hace preso, me hace preso. No son putas, no sé si toda la gravedad. Tú estás hermoso y no te ofrezco nada. Solo recibo y no te puedo dar. Game, set and match. Caetano Rocafort, Lionel Aguirre, 6-1, 6-1. Julito Aguirre, Caetano Rocafort, Lionel Aguirre, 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 6-1.
Bra kämpat. Hur mycket hatar du Linus Frost? Ja, men det är ju... Han måste säga, jag vill inte spela Peter Clay så taskig mot mig. Peter Clay så taskig mot mig. Vi är här för att ha kul. Såg du inte att han grät ut i live? Han körde en snyftgrej där. Han hörde av sig till paddel direkt som vanligt. Jag vill prata ut. Vi säger tack och hej från Fiskebäck Kiel, eller hur Johan? Yes. Tack snälla för att, tusen tack. Tack för att ni kollade. Vi ses på nästa. Vi ses på banan. Prenumerera för helvete. Om Stian prenumererar så kan du också prenumerera. Jajamän. Eller hur? Gör som Stian. Drick ett alltså.